Världens mest kända utbrytarkung är utan tvekan Harry Houdini. Johan, skulle du vilja blanda den här åt mig, tack? Ja, visst. Vad ska jag göra? Blanda den? Blanda. Jag skulle inte på något sätt vilja påstå att jag och Peter att vi är skickligare än Harry Houdini. Jag säger bara att jag är beredd att ta större risker med Peter. Okay. Peter har precis blivit inlåst i en bur. En bur av stål. 400 liter vatten. Precis lagom kallt för att motivera Peter. Peter är en jävel på att lösa Rubiks kub. Ikväll så kommer han göra det under vatten. Världsrekordet för att lösa kuben ligger på 7 sekunder. Peters uppgift är helt enkelt att lösa kuben, bryta sig ur buren och bryta sig ur vattentanken på under en minut. Nu är det kanske någon här som tycker att det som jag och Peter ska göra här ikväll, att det verkar dumt och oansvarigt och kanske till och med farligt. Men till er så säger jag bara, seriöst, hur ofta läser man om någon i tidningen som har dött i en vattentank? Det händer ju inte. Peter, är du beredd? Okej, då kör vi! För att underhålla er lite grann under tiden så tänker jag läsa en liten dikt som jag skrivit. Den heter Trollkarlar som har dött på scen. Thank you.